En gång för länge sedan så tränade två riddare tillsammans. Var långsam där, kom igen då. Du är inte så snabb själv, din snigel. Fina kommer, uppställning! En fiende nere på gården! Vi dödar honom! Mamma, jag är rädd! Oj, mamma! Undrar vad som händer? Båda krigsherrarna blev uttråkade att bara kriga tillsammans, så de gjorde fred till slut. Och nu har de hjälpt varandra med allting som behövs göras.